Det finns alltid en viss energi i ett hem som inte finns på en officiell spelklubb. Musiken blir verkligen i fokus. Jättefantastiskt. Du ser ansiktet på liksom alla i publiken. Det är ju någonting jävligt intimt. Det verkligen blev en viss magisk stämning. Både för mig men också för dem jag hunnit prata med i publiken. Man kan komma till olika ställen. Hem till någons veranda och spela där. Och sen ska jag ut till någon gård utanför. Jag visste inte ens att det fanns ett sånt här område i Göteborg. Vi vill inte komma till någon snubbe och bara ut härifrån. Snabbt, det ska vara disco. Så det är grymt. Jag gillar det konceptet väldigt mycket. Sätt igång och boka liksom en turné. Bara ut och spela. Do it. Jag vill göra det igen. Ja. Jag vill göra det igen.